2013 firar Landskrona 600 år. Det ska vi fira. Välkommen, du är bjuden på fest. Svängrum för alla. God jul och gott nytt år önskar Landskrona hem. Älskling. Han borgmästaren, han vill öppna vattentornet igen. Va? Men Linus, vad gör du? Jag tappar den. Och nu vill du förstås att jag ska torka upp det här? Nej, men jag måste ut. Inte förrän du har plockat upp dig. Nej, men jag måste göra en grej. Jag ska torka upp. Varför firar vi aldrig jul hemma? Det här är ju mycket bättre. Vi slipper ju både kylan och mörkret. Men det här är inte roligt. Jo, det är det visst. Det är tyst nu. Men jag kan väl åtminstone få gå och bada? Nej, det är bättre du är här så vi vet var du är någonstans. Men jag kan bada där ni ser mig. Nej. Snälla. Lyssna nu på din pappa. Men. Tyst nu, Sonny. Varför får jag inga julklappar? Det här är ju din julklapp. Det här är väl ingen julklapp. Det är tråkigt ju. Detta är din julklapp. Detta är din julklapp. Detta är din julklapp. Detta är din julklapp. Men om de öppnar upp vattentornet så kommer de att hitta verksamheten. Ja, men hur ska vi göra då? Ja, vi får sätta P för det. Så vi ska inte leta efter tomten? Åh, herregud. Ja, det är mycket nu. Jag vet vad vi måste göra! Nisse, koppla upp mig till tomtesamfundet. Vad är det ni vill? Jag har en kod brun. En... Vadå? Ja, eller grön eller något. Kan du inte bara berätta vad du vill? Jaha, okej. Okay. Ja, det är en lokalpolitiker här som vill öppna upp vattentornet för allmänheten. Oj då, det var mycket allvarligt. Vad är din plan? Ja, som min lärare brukar säga, vem behöver en plan när man har muskler som en dopad gorilla? Har du det då? Nej. Har du någon idé? Om du försöker hindra politikern så kan kanske barnen leta efter er tomte om de nu är så bra som du påstår att de är. Ja, visst. Eller så gör vi så här. Jag letar efter tomten så kan ju barnen... Ja, för barn vet ju så mycket om politik. Fatima, fort. Vad heter Sveriges statsminister? Fredrik Reinfeldt.
Vad heter ert kommunalråd? Svensson. Okej. Jag fortsätter att sabotera och infiltrera för borgmästaren och barnen fortsätter leta efter tomten. Och nu är min lunchtid slut. Och jag får inte fortsätta leta efter tomten längre. Alltså ni ska få! Ni ska få varsin tomtefon. Så vi kan hålla kontakten med varandra. Dessutom så ska ni få en nyckel hit. Så ni kan ta in hit när som helst. Handlar man lite kågor. Ja, ingen jul utan riktiga goa peppar också, ja. Idiot! God jul! God jul! Flytta på dig! Ska du ha julfest, eller? Nej, jag ska ha grillfest. Julen brinner! Ja! Julen brinner! Ja! Julen brinner! Julen brinner!